Här vilar skådespelerskan Julia Caesar som under många år spelade satkärring på scen och vita duken men som privat var en kvinna med skärm, humor och hjärta. Julia Caesar, som faktiskt är riktiga namn, Julia Maria Wilhelmina Caesar medverkade i ett stort antal filmer. Den första större rollen fick hon 1922 i Anderssonskans Kalle och hon blev sedan expert på att gestalta argsinta men hjärtliga damer. 1937 var hon med i filmen Pensionat Paradiset, en film som gav upphov till uttrycket pilsnerfilm. Här spelade Julia en skräcködla till pensionatsföreståndarina. Det svenska kulturetablissemanget brändmärkte filmen och krävde censur. Filmen är moraliskt undermålig, dundrade en lång rad kulturpersonligheter med författaren Wilhelm Moberg i spetsen. Själv skrattade Julia Cesar gott åt uppståndelsen. Hon medverkade också senare i två av Ingmar Bergmans filmer 1946 i ”Det regnar på vår kärlek” och 1951 i ”Sommarlek”. Hon var sägs det alla regissörers dröm och satte ofta sina scener och repliker på första försöket. Omtagningar behövdes sällan. Regissören Ragnar Frisk, mest känd för åsa filmerna sa vid ett tillfälle hon kom till inspelningarna med hela manuset i huvudet. Det var bara att låta kameran gå. Sedan 1923 var Julia Cesar bosatt i Bromma, ett stenkast från statsminister Per Albin Hansson. Hon var ogift, men levde tillsammans med operettsångerskan Frida Falk fram till dennes död 1948. Efter en hjärnblödning vårdades Julia Cesar av och till på Sankt Eriks sjukhus detta i tre år innan hon gick bort. Hon begravdes på Bromma kyrkogård i augusti 1971.